En restaurang i Norrköping brann under natten mot måndagen. Strax före klockan 2 så kom larmet om eldsvådan och när räddningstjänst kom till platsen så slog lågorna upp från taket. Enligt räddningstjänstens prognos tar släckningsarbetet hela natten. 9 enheter har varit på plats för att bekämpa elden och minimera spridningsrisken. Det är fortfarande oklart vad som orsakat branden i restaurangen på Korsgatan i centrala Norrköping.